Den industriplats vi ser framför oss är Karlsviks sågverk. Det sista av det 20-tal som på sin tid gjorde Alnö till ett centrum för den norrländska sågverksindustrin. Det var på mitten av 1920-talet. 40 år senare hade uttrycket strukturrationalisering sedan länge varit en realitet för människorna på Alnön. Såg efter såg hade försvunnit och nu var tiden ute också för Karlsvik. Det är tyst och stilla. Inga ljud från arbetande maskiner bryter tystnaden. Inga arbetare syns i verksamhet. Stapelfötterna i brädgården ligger nakna och synliga. Sågningen i Karlsvik upphörde den 28 juni 1963. I mitten på januari 1964 var båda brädgårdarna tömda på virke och därmed var sågverkets drift definitivt avslutad. Det sista sågverket på Alnön hade upphört och därmed sattes punkt för en märklig industriell utveckling. Ett mångårigt utredningsarbete hade föregått detta beslut. Det hade klart visat sig att räntabla investeringar inte kunde göras i Karlsvik. Nedläggningen sammankopplades därför med en motsvarande utökning av produktionen vid SCA sågverk i Tunadal, mittemot på fastlandet. Karlsvik är en gammal industriplats. Här har man sågat timmer sedan början av 1880-talet. Sågen växte och utvecklades och efter en stor ombyggnad omkring 1920 ansågs Karlsvik vara så modernt att man kom från andra sågverk för att studera hur anläggningen fungerade. Sedan dess har man inte kunnat göra några större investeringar och med tiden blev därför moderniteten allt lägre. I början av 50-talet ägdes Karlsviks sågverk av Kungsgården Mariebergs aktiebolag. Den 1 april 1955 gick detta företag samman med SCA som på så sätt kom att bli den sista i en lång rad av ägare. Men låt oss nu se hur arbetet gick till medan driften ännu var i full gång. I Karlsvik börjar hanteringen i timmerbommen. Stockarna är redan barkade och sorterade. Det har skötts om vid Tunadal och sedan har timmerbuntarna boxerats hit över Alnösundet. Här står påstickarna klara att mata upp stockarna på keratten. Några siffror om Karlsvik så som det tädde sig vid full drift. Sågverket sysselsatte cirka 110 årsarbetare. Råvaran utgjordes av gran och det gick åt omkring 3 miljoner kubikfot eller cirka 380 000 stockar per år och av den framställdes omkring 9 500 standards. Såghuset har med tiden blivit gammalt och väderbitet. Det uppfördes 1920 och även sågramar och andra maskiner är tämligen ålderstigna. Såghuset är intressant ur den synpunkten att samtliga maskiner drivs av en motor över en huvudaxel. Här finns tre ramlinjer. Varje linje består normalt av en kantram, en delningsram och ett kantverk. I kantramen framställs ett så kallat block. Blocket sönderdelas sedan normalt till två plankor i delningsramen. I både delningsramen och kantramen får man bräder ur stockens ytved. Detta så kallade sidoutbyte får sin slutliga form i kantverken. Även ribb, bakar och spån tas väl tillvara. Ribben och bakarna högs upp till flis och spånen hopsamlas i fickor för att användas till bränsle. Den huvudsakliga bearbetningen sker i såghuset och resultatet blir förenklat uttryckt plank och andra grövre dimensioner från stockens centrumparti och bräder i olika bredder från sidopartierna. Plank och bräder går ut på råsorteringsbryggan. Här ska de skiljas till kvalitet och dimension
för att hanteringen i brädgården ska underlättas. Det blir många dimensioner att hålla reda på, särskilt när det gäller bräderna. Och varje dimension ska uppdelas på tre kvaliteter. Råsorteringen är nödvändig, men man förstår att hela proceduren är både besvärlig och utrymmeskrävande. Virket sticks ut på vagnar, var sort för sig, och är sedan klart för transporten ner till brädgården. Här i Karlsvik ligger sorteringen högre än brädgården, och det gör att vagnarna först måste spelas ut för en liten backe. Sen tar det lilla loket vid. Det har gått här sedan 1910 och är således en verklig trotjänare. Brädgården är inte bara en lagringsplats utan också en del av produktionsprocessen. Här ska solens värme och vindarnas cirkulation ge virket en sådan torrhet att det kan transporteras och lagras hos köparen utan risk för insekts- och svampangrepp. Därför måste staplarna göras luftiga så att vindarna kan blåsa igenom. Och när en stapel är färdig måste den skyddas mot snö och regn. Här på Karlsvik lägger man taket av utskottsbräder. Under våren och sommaren torkar virket på 4-6 veckor. Men under hösten och vintern får man räkna med lika många månader. Staplingen är en konst som fordrar vana och sinne för ordning. Och förr var det också det tyngsta av alla arbetsmomenten vid ett sågverk. Virket bars av stabbläggare i väldiga bördor på smala landgångar upp på de 5-7 meter höga staplarna. Man prövade många olika sätt att underlätta det tunga arbetet och göra hanteringen billigare. Ett var att bygga banorna från såghuset så höga att större delen av virket kunde firas ned och resten stickas upp då stapeln blev högre. Men högbanorna hade sina nackdelar. Bland annat försämrade det torkningen och var dyra i anläggning och underhåll. I början av 50-talet övergick man till modernare hjälpmedel och högbanorna behölls bara i den mindre del av brädgården som kallades Myrnäs brädgård. Här lagrades i huvudsak bräder som kunde utlastas utan vidare kapning. Vid slutet av högbanan, närmast kajen, finns en ränna där virket skjuts ner i pråmarna. I Karlsviks brädgård hade staplingselevatorn övertagit det mesta av stabbläggarens tunga jobb. Spår har lagts ut på marken och gör det lätt att flytta den enkla men sinnrika apparaten från stapel till stapel. Mekaniseringen har sent om sidor trängt in också i brädgården. När våren och värmen kommer börjar utlastningen. Nu ska allt det torra virket ner från staplarna. Det ska sorteras ännu en gång, kapas och lastas i pråmar för transporten till de väntande fartygen. Vi ska titta lite på nedtagningen, där man nu börjat använda olika hjälpmedel. Här är det en ränna som för ner till en transportör, men någon riktigt tillfredsställande lösning är det inte. Nu för tiden finns det ingen rast och ingen ro. Ifrån morgon och till sena kvällen ska man gno. Det är bara spring och jäkt, för allt måste göras idag. Men förr i tiden sa man som så, att lugnt ska du se, det går bra. I början på 30-talet lanserade man så kallade nedslagsapparater. Men inte heller de var helt idealiska.
Transportören leder till den slutliga sorteringen, till klamparen och kaparen. Klamparen ska avgöra om virkesbiten fortfarande håller det fastställda kvalitetsmåtten. Han ska också bestämma kapningen så att största möjliga längd utvinns och dessutom upprätta en specifikation som visar hur många av de olika längderna han låter gå ner i pråmen. Det gör han på en bräda. Kaparen ger sedan virkesbiten den fastställda längden. Bitarna måste få lite hjälp för att via kajvagnen komma ner i pråmen. Knubbarens huvuduppgift är annars att ta undan klanten, ändarna efter kapningen. Arbetet med klanten är sedan gammalt förbehållet den yngre arbetskraften. Märkning och vedplockning är inkörsporten till de mer ansvarsfyllda arbetsuppgifterna. Kring kapverken växer klanthögen. Det är visserligen ett avfall och före massafabrikernas tid gick väl det mesta till bränsle. Men nu blir avkapsändarna prima massaflis. I Karlsviks brädgårdar hanteras årligen omkring 2 miljoner 600 000 virkesbitar. Då är det viktigt att det är ordning och reda på allting. Innan pråmarna kan boxeras ut till fartygen ska sågverkets skeppningsmärken stämplas i ändarna på varje bit. Det görs som märkpojkarna och det var en mycket viktig arbetsuppgift. En vackert märkt vara gör ett tilltalande intryck på köparna och underlättar försäljningen. På Karlsvik märktes med SUB för OS, SKS för kvinta och DTF för utskott. När varorna till sist ligger i pråmen, sorterade och kapade, märkta och uppräknade, så har sågverket gjort sitt. Nu återstår bara boxeringen ut till fartygen där virket ska vinschas ombord och stuvas ner i lastrummen. Detta system med den första lastning i pråm var som regel nödvändig vid alla de gamla sågverken. Orsaken var helt enkelt att man saknade kajer där fartygen kunde lägga till. Transport med fartyg var också det helt dominerande sättet för leveranserna från Karlsvik. Stuvningen av sågade trävaror är ett kapitel för sig. Den sker i huvudsak på samma sätt som för 50 år sedan, vare sig man använder pråmar eller lastar direkt från kaj. Det är svårt att få virket ur pråmen. En sling läggs runt ett lagomt lyft och paketet dras fram ett stycke. Sen måste slingen läggas till rätta innan det slutliga lyftet över relingen kan göras. Paketet läggs ner i lastrummet där det tas om hand av stuvarna. I det här fallet rör det sig om en klenare dimension och man har därför redan vid inlastningen i pråmen bundit ihop ett antal bräder till en lämplig börda. Självfallet är den här inlastningsmetoden ändå tämligen arbetskrävande. Kom igen, lilla vän. Ja, jag har liksom ena på känn. Att vi alla ska tralla en stuveria med av all som ett år igen. Men också en stuvares arbetsdag har ett slut. Klaus från Hamburg kan börja tänka på avfärd och båten stuvaren far tillbaka i riktning mot Sundsvall. Vi är framme vid dagen D,
Fredagen den 28 juni 1963 är den sista arbetsdagen i Karlsviks såghus. Det är ju inte någon högtidsdag, men tillfället ska ändå markeras med ett samling kring ett kaffebord. Driftschefen Birger Eriksson hälsade alla välkomna och passade samtidigt på att tacka arbetare och förmän för många års gott samarbete. För SCA:s företagsledning talade sedan den här filmens berättare, och det var naturligt att jag först riktade mig till inspektor Eriksson och hans förmän. Under svåra förhållanden och med små resurser har de löst sina uppgifter på ett förtjänstfullt sätt, och de har dessutom lyckats skapa en god stämning på hela denna arbetsplats. Men de har inte varit ensamma. Även arbetarna och deras organisationer är värda företagsledningens fulla uppskattning. Tanken svindlar inför det oändliga antal stockar och virkesbitar som under årens lopp har passerat genom Karlsvik. Erfarenhet och skicklighet har präglat arbetet. Det bästa beviset härför är en uppskattning av sågningen, kantningen och sorteringen som många gånger uttalas av företagets kunder. SCA framför genom mig ett varmt tack till alla på Karlsvik för det år som nu är till ända. Festen är över och det ligger något av vemod i luften. Men stämningen är ändå god. Man vet att företagets personalpolitik tar sikte på att mildra följderna av den oundvikliga nedläggelsen. Karlsviks produktion överförs till Tunadal. Här skapas nu en stor konkurrenskraftig enhet som ger de anställda större trygghet och bättre arbetsförhållanden. Här avgår den sista båten från Karlsvik. Resten av virket i Brägården ska lastas ut över Tunadal, och man kan därför se det här fartyget som en symbol för att sågverksindustrin nu lämnar sin gamla hemvist, Alnö.